Ja, välkomna alla till detta webbinarie som anordnas av AFA Försäkring. Kan vi få nästa bild, Richard? AFA Försäkring ägs av arbetsmarknadens parter och 9 av 10 är försäkrade via jobbet i AFA Försäkring. Och man finansierar forskning, cirka 150 miljoner varje år till forskning om arbetsmiljö och hälsa, minskade arbetsskador, långvarig sjukfrånvaro. Och vårt projekt har finansierats genom AFA Försäkring. Det här webbinariet som heter Förbättrad arbetsmiljö genom riskbedömningar och dialog. Om ni har tekniska problem då, så kan ni antingen chatta eller mejla till AFA seminarier att afaforsäkring.se. Och vi ber er ha mikrofoner avstängda, mutade, och videon avstängd så att det inte stör presentationen. Ja, vi som gör den här presentationen är då dels jag, Thomas Backström, som är professor vid Mälardalens högskola i Eskilstuna. Och jag har forskat i många år inom arbetslivet och speciellt intresserar mig för människor som arbetar tillsammans i grupp och hur det fungerar. Med presentatör är Rachel Berglund som är doktorand på Mälardalens högskola Eskilstuna och som är intresserad av psykosocial riskhantering och psykisk hälsa. Och hon har lång arbetserfarenhet som arbetsmiljöingenjör på Volvo CE:s Skanska. Här kommer dagens agenda. Först vill vi prata om projektet väldigt kort. Sen kommer vi utveckla det vi säger under första punkten. Men vad vi gjorde i projektet, varför vi gjorde det här projektet och hur vi lyckades. Sen kommer vi till de 3 nyckelfrågorna i vårt projekt. Det är dels riskbedömningar. Och riskbedömningarna som företaget gör sätter agendan för samtal och vi tänker att det är samtalet som framförallt leder till att det blir förbättringar. Och dessutom är det viktigt då med en känsla av ägarskap som ger uthållighet. Som 5:e punkt så kommer vi till åtgärder som genomfördes, några konkreta exempel. Och vi avslutar med några slutsatser och de viktigaste slutsatserna är att företaget klarar det själv och att det inte kostar så mycket pengar. Vi tänker så då att ni använder chatten för att ställa frågor till oss. Och sen ser ni att det är små pratbubblor. Där gör vi pauser. Så efter 3:e punkten gör vi en liten paus och då kommer Helena på AFA att göra en sammanfattning av chatten som vi kan svara på. Och likadant efter punkt 4, punkt 5. Ja, det var dagordningen, Rachel. Varför gjorde vi det här projektet? Ja, det finns 4 huvudargument för att arbeta förebyggande med psykosociala risker. Det första då är det moraliska argumentet. Vi vet idag att den psykosociala arbetsmiljön bidrar till ökade risker för depression, ångest, sömnproblem, utmattningssyndrom, man har en ökad risk för att få hjärtinfarkt, stroke, diabetes, hög blodtryck. Och vi vet också att i Sverige så ligger den psykosociala arbetsmiljön bakom över 770 dödsfall om året. Och det är ifrån en undersökning som har gjorts av Arbetsmiljöverket 2019. Det andra argumentet då är det ekonomiska. Arbetsmiljöverket har gjort en film som heter Utmaningen och i den så berättar de att man kan öka produktiviteten med upp till 38% genom att ha en god arbetsmiljö. Om vi tittar då på det rättsliga argumentet, det är lagkrav i hela Europa att arbeta med psykosocial arbetsmiljön och att genomföra riskbedömningar av området. Och det är ännu tydligare i Sverige som införde lagstiftning 2016 kopplade till organisatorisk och social arbetsmiljö.
Och här vill jag säga att vi använder begreppet psykosocialt i vår presentation eftersom det är det som används i resten av Europa. Då. Men vi vet att i Sverige så säger man organisatorisk och social. Det sista argumentet då kommer från forskning. Forskningen har visat att organisationer tenderar att inte fokusera på det förebyggande. Man fokuserar mer på rehabilitering eller åtgärder när folk har redan insjuknat. Så vi vill fokusera på det förebyggande arbetet som kan göras. Thomas? Ja, det här är en quasi-experimentell design som vi använt av det här projektet. Och det innebär... Nu jag ploppade upp en grej till, men vi tar det så här så länge. Det innebär att man har man gör en intervention med ungefär hälften av gruppen. Och det, interventionen syns i grönt här. Så den hälft som är med i interventionen kallar vi för interventionsgruppen. Och den hälft som inte är med och får den här interventionen kallar vi för kontrollgruppen. Sen gör vi en förmätning innan för att se hur läget är då och en eftermätning för att se om den här interventionen gav någon skillnad i experimentgruppen, interventionsgruppen och kontrollgruppen. Om du tar upp resten av pilarna på den här, fortsätter i tills vi får upp allihopa en till. Så. Här kan vi då se att projektet pågick i nästan 3 år. Vi började med en fas av förarbete som var nästan ett helt år. Vår erfarenhet är nämligen att det är väldigt viktigt att man arbetar ihop med sitt partnerföretag för att skapa ett engagemang, att göra det till ett företagsprojekt som är viktigt och där personer har roller som kan leda det hela vidare. Dessutom måste man arbeta med att anpassa sina verktyg, sina frågeformulär, sina procedurer efter företagets situation och sätt att arbeta och tänka och prata. Så första året var det förarbetet och sen gjorde vi riskbedömningen i slutet av 2017. Och sen kom då den här interventionen som hälften av de deltagarna fick, där de fick utbildning i psykosocial riskbedömning, teamcoachning och fick en möjlighet för cheferna stödträffas och stödja varandra. Och sen kom eftermätningen 6 månader efter det att den första mätningen var, som hade 6 månader på sig att arbeta där med förebyggande åtgärder. Och sen har vi gjort också ytterligare ett år senare en ytterligare riskbedömning för att se hur det har funkat. Ja, det här är de som medverkade i studien. Vi hade, som ni ser, flera chefsnivåer med. Den allra högsta chefsnivån L0 är gemensam för både interventionen och kontrollgrupperna. Allra lägst har vi då linjecheferna L3 med sina medarbetare och sen deras chef nivån L2 och chefen över det nivån L1. Det var de 3 nivåerna som medverkade då. Det blev totalt 7 grupper som fick interventionen och det var lite drygt 50-60 personer. Medan det var 11 grupper som var kontrollgrupp och lite drygt 100 personer där. Och det här är resultatet. Vi såg att i första mätningen hade alla grupperna en likartad psykosocial arbetsmiljö som man började på samma startpunkt. Men efter 6 månaderna hade de grupperna som fick det här extra stödet signifikant bättre support från chefer, relationer till kollegor, förståelse av sin arbetsroll. Man hade också ökat sin arbetsprestation och man hade bättre psykosocialt säkerhetsklimat. Vi kan därmed säga att den här fungerade. Vi lyckades. Interventionen var framgångsrik. Då går vi över till nästa nyckelfråga. Rachel, riskbedömningarna. Yes, riskbedömningarna sätter agendan. Det finns flera riskbedömningsmetoder i Europa som används. Och det de har gemensamt är de här stegen som ni kanske känner igen ifrån arbetsmiljöarbete på era företag. Identifiera, bedöm, välja ut vilka risker som är viktigast att arbeta med. Åtgärda riskerna och sen följa upp att riskerna har gett avsedd effekt.
Och det är väldigt vanligt när man jobbar med just psykosociala risker att man känner man behöver hjälp, man behöver ta in någon konsult, man behöver använda företagshälsovården. Men det som är unikt med våran studie, det är att cheferna rustades för att driva den här processen själva. Så vi hade ingen extern person som var inne och ledde ursäkta, arbetet. Men nu vill jag ställa en fråga till er. Jag skulle vilja veta, finns det en psykosocial riskbedömning för din arbetsmiljö? Nu har jag lagt upp en fråga här och här får ni klicka ja eller nej. Vi är 97 personer, så nu ska det här takta på jättesnabbt. Ja eller nej? Finns det en psykosocial riskbedömning för just din arbetsmiljö? Hur har du det på ditt fantastiska jobb? Och det taktar fort. Gud vad ni kan Zoom. Det går jättebra. Lite till bara. 78 av 97 har svarat. Det taktar på fint. Jag stänger om 3, 2, 1. Så ja, nu ska vi se. Här står det att 60% av er har en riskbedömning av din psykosociala arbetsmiljö och 40% har inte det. Jajamän, nu vet vi hur det ser ut hos er. Och det är, om man tittar på en undersökning som Unionen har gjort. Där har de upptäckt att det är var det cirka 20% som hade en riskbedömning av sin psykosociala arbetsmiljö. Så i den här gruppen så ligger vi bättre till om man jämför med dem. Men vad behövs för att chefen ska lyckas med sin riskbedömning? Det kommer vi att prata om vid slutet av det här avsnittet. Så skriv spontant, vad behövs för att chefen ska lyckas med sin riskbedömning? Skriv också reflektioner och frågor nu när jag går igenom den här delen. Men vad behövs för att lyckas? Vi har kollat på vad det står i forskningen om vad chefer behöver för att lyckas. Ni kanske kommer att rekommendera andra saker också. Men de behöver framförallt 3 saker. Det är kunskap, teknisk support och resurser. Och i det här projektet så tillgodosåg vi kunskaper genom att utbilda 45 minuter självstudier om just riskbedömningar, varför det är viktigt att jobba med det förebyggande, fokus på förutsättningar för att göra ett bra arbete. Och sen en 45 minuters workshop efter det, som cheferna själva ledde. Teknisk support. Alla chefer hade ett digitalt verktyg för att göra riskbedömningen. De hade en egen inloggning. Det är de som skickade ut länken till enkäten. Och cheferna fick tillgång till en rapport som sammanfattade svaren. Om vi tittar på resurser. Det vi använde det var de resurserna som fanns redan på företaget. Det var HR, företagshälsovård och skyddsombuden blandades in väldigt tidigt och vice huvudskyddsombud var med hela vägen. Just det här med teknisk support, det verktyget som vi använde för att göra riskvärderingen mätte ett antal olika psykosociala risker. Och de riskerna vi mätte, det var krav, kontroll, stöd från chef, stöd från kollegor, relationer, förändringar, roller. Vi mätte också välbefinnande, psykosocial säkerhetsklimat och effektivitet. Och det här gjordes online då. Och det här är ett exempel av hur rapporten såg ut. Nu har jag bara tagit med en del av riskerna då. Jag har inte med psykosocial säkerhetsklimat här till exempel. Men här ser man att cheferna fick veta. De fick en sammanfattning av hur kraven ser ut, kontroll, stöd från chef. Och färgen visar hur deras svar ligger till i jämförelse med andra företag som har svarat på samma enkät. Så de vet om de ligger över snittet eller under snittet. Och de fick en liknande rapport för varje fråga. Så till exempel under krav, då fanns ett antal frågor relaterade till krav. Och då fick de samma feedback per fråga. Om det ligger över eller under snittet. Så vad säger ni i chatten då? Vad behöver man för att lyckas? Nu ska vi se vad Helena har skrivit här i en liten sammanfattning. Vad behöver chefen för att lyckas med riskbedömningar?
Ja, och finns det andra frågor och kommentarer som vi ska ta upp? Jag har sett en fråga som jag kan ta direkt. Mm. Det kom en fråga om kontrollgruppen, vad de fick för någonting. Mm. Och då är det så att både interventionsgruppen och kontrollgruppen fick göra de här riskbedömningarna. Och fick det stödet i att göra riskbedömningar, stödet i att göra bra företagsprojekt. Stödet att göra riskbedömningar, det här att det fanns en webbaserad frågeformulär och man fick de här rapporterna som Rachel visade bilder på med olika färger beroende på hur rapporten gick. Så man fick egentligen samma bas att göra åtgärder ifrån. Mm. Interventionsgruppen fick förutom det då, det var ett stöd att få till bra åtgärdsarbete, bra samtal, att få till en förändringsprocess. Det var egentligen den viktiga skillnaden mellan kontrollgruppen och interventionsgruppen. Ja, interventionsgruppen fick utbildningen, men både kontroll och intervention hade tillgång till HR för att använda när man vill, företagshälsovård och skyddsombud. Mm. Och riskvärderingarna. Ja, riskvärderingarna hade de båda två också. Och här ser vi vad som är viktigt. Samarbetet med skyddsombud, absolut. Att vara genuint intresserad, ja, det spelar roll. Gemensamt utbildning, chef och skyddsombud, absolut. Skyddsombuden i gruppen gick precis samma utbildningen som cheferna. Alla gjorde det. Resurser och mandat att åtgärda risker, väldigt viktigt. Se fördelen med att göra riskbedömningar. Nära kontakt med både arbetsplats och arbetstagare. Kontinuerligt, det kommer vi att titta på när vi kommer till åtgärder, för det blev en ändring där. Nu ska vi se. Ja, vi fick en fråga tidigare om definitioner, om vi ser att de här två begreppen, psykosocial arbetsmiljö och organisatorisk och social arbetsmiljö, om vi menar att de betyder samma sak, så gör vi det. Vi har samma definition, det är bara olika ord. Yes. Det är också en fråga om vilket instrument vi har använt. Rachel, berätta det nu. Ja, vi använde ett instrument från Irland och den kommer ursprungligen från Storbritannien. Och den heter The Management Standards Indicator Tool. Och den här versionen som vi använde, den finns redan på nätet och det är fritt för alla att använda. Det vi gjorde var att vi la till ett antal saker, psykosocial säkerhetsklimat och så vidare. Men grundpaketet ligger på workpositive.ie för Irland. Men, och vi valde den därför att den är lätt att använda egentligen. Det redan finns där. Vi hoppas att om vi fortsätter inom området där vi ska utveckla en svensk variant. Mm, absolut. Och alla chefer och alla medarbetare var väldigt vana med... inte min kamera på? Min kamera? Nej, min. Kan inte Rachel sätta på sin kamera så att vi ser henne när hon pratar? Nu är i alla fall min på. Ser ni mig? Nej, jag ser bara din bild. Ser ni mig nu? Jag ser inte mig heller. Du, Rachel, det är inte det viktiga. Det är inte det viktigaste. Yes, okej, vi går vidare. Yes. Thomas. Ja, då vill jag prata om nästa nyckelfråga då, som vi tror är extra viktig. Det här med samtal. Mm. Och vi tar första frågan som handlar... om samtal av den där, ja. Vår förståelse av psykosocial arbetsmiljö är nämligen att det handlar mycket om relationer och gemensamma vanor. Man kan tänka att vi är varandras arbetsmiljö. Du är en del av dina kollegors psykosociala arbetsmiljö och dina kollegor är till stor del din psykosociala arbetsmiljö. Den psykosociala arbetsmiljön handlar därmed om relationer till kollegor och till chefer och andra på arbetsplatsen. Relationer till arbetet i sig, de uppgifter man har och till företaget. Till fritiden i viss del. Och de vanor man har dels i hur man tänker, det som brukar kallas det psykosociala klimatet. Men också i vanor hur man gör, vilka förväntningar vi har på varandra och hur praktiken ser ut på arbetsplatsen. Men allt det här utvecklas ju i... En situation, i vilka förutsättningar man har i arbetet, som ju också är viktigt då.
hur mycket arbetsuppgifter man har, vilken kompetens man har och sådana saker. Men vi tror ändå att det här med relationer och vanor är mycket viktigt, en majoritet. Och det är ju saker då som både förändras och utvecklas när vi... Oj, nu har det kommit för långt, så jag vill ha den gamla bilden kvar, jag är inte riktigt färdig. Just det, för då kan man ju ställa frågan, den väldigt viktiga frågan, hur skapar och förändrar man de här sakerna, den psykosociala arbetsmiljön? Hur skapar och förändrar man relationer, förväntningar, gemensamma vanor? Det är liksom det som är, den, vilken är mekanismen till att få den psykosociala arbetsmiljön att bli bättre? Nu vill jag ha nästa bild. Och då tänker vi att det är samtalet som gör det här. Om vi då funderar över samtalet mer i detalj, så är det ju inte bara att vi överför information emellan varandra. Om vi tänker till exempel att du och jag träffas och börjar prata. Så redan när jag själv säger någonting, så hör jag hur jag uttrycker det som tidigare var lite luddiga tankar i någonting väldigt konkret i ord, mina egna ord. Och då ändras mina tankar lite grann. Och sen ser jag dessutom på hur du reagerar på det jag sa. Och då förändras mina tankar ytterligare lite grann. Och du som hör mig förändras antagligen också av det jag sa. Och det du säger i nästa steg är väldigt påverkat av mig. Och så fortsätter det hela tiden. Att vi påverkar varandra genom vad vi säger i samtalet. Så båda förändras, och där sker ömsesidigt att vi utvecklas tillsammans. Och det är genom sådana här samtal som vi skapar och förändrar våra relationer och våra gemensamma vanor. Och därigenom så säger vi att samtal om psykosocial arbetsmiljö är bästa sättet att förändra. Men då handlar det ju inte om bara vilket prat som helst om psykosocial arbetsmiljö, utan det ska ju vara samtal baserade på kunskap om riskerna och med fokus på att hitta lösningar. Och i vårt projekt då så hade vi ett sånt fokus. Och där gjorde samtalen att relationerna hos interventionsgruppen utvecklades på så sätt att de fick ökad närhet, ökad öppenhet till varandra, ökad tillit till varandra. Och även vanorna förändrades. Man hittade nya sätt att mötas och umgås. Så att samtalen ledde också till nya samtal. Tidigare pratade man ju mycket om produktionen och så. Och om man pratade om psykosocial arbetsmiljö, så var det mycket problem som man pratade om. Men efter interventionen så blev det mer att man pratade mer lösningsorienterat. Och nu vill jag ställa en fråga till er som kommer komma på chatten senare idag, när vi pratar om chatten. Stämmer det här med din erfarenhet? Är samtal det bästa sättet att förändra psykosocial arbetsmiljö? Det vill jag att ni plockar upp i chatten. Nästa bild. Rachel, tack. Rachel, kan jag få nästa bild? Yes. Ja, så projektet handlade mycket om att öka chansen till att få bra samtal om den psykosociala arbetsmiljön. Det allra första som hände i den här riskvärderingen, då, den här enkäten, det var ju att var och en gjorde en egen riskidentifiering genom att svara på frågorna. Sen, när det fungerade som vi önskade, som det gjorde väldigt mycket i interventionsgrupperna, så gjorde gruppen gemensamt en riskbedömning och prioriterade vilka arbetsmiljöproblem man skulle arbeta med. Och det här gav ju basen till samtalen. Satt agendan för vad man pratade om och gjorde att var och en visste varför vi hade prioriterat vissa åtgärder och vilka problem och varför man hade pratat och bestämt vilka åtgärder. Och då ägde man de här åtgärderna och kunde fortsätta att arbeta med dem och utveckla dem tills de fungerade. Man kände ett ansvar för dem. Och det här extra stödet för att få till det här till bra samtal i interventionsgrupperna, det var ju då en utbildning i psykosocial arbetsmiljö till att börja med, som gav kunskap att förstå risker och resultat och att prata om åtgärderna tillsammans. Den här utbildningen var först som en
en e-learning-kurs då, så att man gick in på webben och fick en kurs. Men sen var det en, vad vi kallar för en train the trainer, så att vi utbildade högsta chefen som sen i sin tur utbildade cheferna på nästa chefsnivå, som utbildade cheferna på nästa chefsnivå och sen utbildade linjecheferna all sin personal. Och där tror vi också är viktigt, därför då vet man att chefen har den här kunskapen, man kan fråga henne eller honom. Och också står för det, tycker att det här är viktigt. Har, det är chefen som har berättat för mig att det är så här det är och det är så här vi ska jobba. Cheferna fick också utbildning i teamcoachning. Det är alltså ett sätt att leda som till exempel handlar om att man istället för att berätta hur det är ställer frågor för att leda fram samtalet på det sättet och tankarna på det sättet. Att man också tittar mycket på det som är målet, det man vill uppnå istället för andra saker. Och att man lyssnar noga in som ledare vad sägs utav andra och hur försöker förstå deras perspektiv. Och det här gav ju bra förutsättning för de samtal som skedde efter riskbedömningen där man pratade om åtgärder och så. Och till sista del som extra stöd så fick interventionsgrupperna ett antal peer-coachningsmöten då, cheferna, där de träffades för att kunna prata om vad som hände på deras arbetsplats, vilka problem som uppstod och också konkreta tips i hur man gjorde för att hantera den psykosociala arbetsmiljön. Då kan vi titta på chatten, ja. Helena, vad har du plockat upp där? Har du sett någonting, Rachel, som nu kommer det saker? Har du fått något, Thomas, eller ska jag berätta vad jag ser? Berätta vad du ser medan jag tittar. Ja, okej. Det står att någon måste ta ansvar för att samtalet inleds. Och det är i samtal, dialog, förändringen börjar. Och en fråga, såg ni någon skillnad kring framgång om samtalen var strukturerade eller enbart samtala kring OSA? Finns det risk med ett urvattnat budskap när man använder trainer-trainer? Det här är ju spännande frågor och vi har hoppas att vi kommer få finansierat vårt nästa projekt som, där vi just tänker gå in och titta väldigt mycket mer i detalj på processen för att se vad är samtalen som gör skillnad. I det här projektet så har vi liksom en förmätning och en eftermätning och sen har vi intervjuat chefer som har lite kunskap om processen. Men vi har själva inte varit med och studerat samtalen och kunnat liksom se skillnader i dem. Så att vi kan inte svara på det nu, men vi hoppas på att kunna svara på det efter nästa projekt. Ser du någonting mer? Ja. Nu ska vi se. Det verkar ändå som att många upplever samma sak här som vi, att samtalen är viktiga, tycker jag. Mm. Om jag ser rätt. Och det är roligt, förstås. Det här kommer en, har upplevt att alla arbetsplatser inte är mogna för samtal. Ofta är det chefer som saknar kunskap och resurser. Och där håller jag verkligen med. Det är någonting som vi också har upplevt. Att samtal på arbetsplatser ofta handlar om att chefen har förväntningar på sig att ha alla svaren och också levererar svar. Och då får man inte till samtal. Och det är ju en av anledningarna till att vi hade den här kursen i teamcoachning för att försöka ändra sättet att samtala. Det här är ju också spännande för att det här är någonting som chefer ofta inte är medvetna om. Man tänker ju att samtala kan man. Samtala kan alla. Det är en naturegenskap hos människor att kunna samtala. Men det är ju faktiskt inte sant. Det här är någonting som man måste lära sig om man ska kunna leda bra samtal. Och eftersom man inte inser att det är ett problem så är det inte heller någonting man efterfrågar. Så att man tar inte hjälp ifrån företagshälsovården eller i human relations för att få till bra samtal, för man tror att man kan det redan.
Så att jag håller verkligen med om det här att arbetsplatser inte är mogna. Det behövs mer. Tror du vi är färdiga med chatten? Det är ganska bra till i tiden annars faktiskt, tror jag. Men det är bra att komma lite till slutet också. Vi fortsätter. Då fortsätter vi. Då är det den sista av de här tre nyckelfrågorna. Känslan av ägarskap som ger uthållighet. Det som jag önskar att ni funderar på i det här avsnittet är dels vilka frågor ni har såklart, men varför är det viktigt att chefen äger sin process? Frågan om varför kommer jag att plocka upp i chatten. Men nu kommer jag att prata kring hur vi jobbade för att skapa den här känslan av ägarskap hos respektive chef då. Och vi arbetade med det. Vi hade tre fokusområden då. Och det var för det första att skapa ägarskap hos ledningen. Det här L1 som ni såg i början av det här diagrammet. Vi planerade allting tillsammans. Och vi hade mycket fokus på att chefen skulle leda sin egen process. Det leddes inte av HR eller någon konsult eller någon forskare eller någonting. Det var chefen själv som ledde och ägde sin egen process. Och aktiviteterna vi gjorde då för att skapa ägarskap hos ledningen, det var att vi bad dem att uttala sig kring projektet. Varför är det viktigt att jobba med psykosocial arbetsmiljö? De själva valde att lägga in projektet med psykosociala riskbedömningar i sin strategi. Och de också sa, de deltog i studien, så de ägde sin egen riskbedömning. Ledningen själva hade en riskbedömning att äga och driva, så de visade vägen. Ledningen var ansvariga för beslut som togs i ett gemensamt styrgrupp där högsta ledningen var med och sen även representanter ifrån interventionsgruppen som skulle utföra de här riskbedömningarna sen. Och skyddsombud var med såklart och även HR och en representant ifrån företagshälsovården. Och om vi tittar nu då på det här med att planera tillsammans. Det vi hade, det var att vi hade månadsmöten. Och där diskuterade vi vad ska vi ha för utbildning, hur ska innehållet vara, vilka ska ingå i studien. Styrgruppen fick testa och godkänna utbildningen först. De fick testa och godkänna enkäten. Det var styrgruppen som bestämde när vi skulle göra riskbedömningarna eftersom det är de som har bäst insikt i när det passar i organisationen rent tidsmässigt, för att det var väldigt viktigt att det inte skulle krocka med budget eller med lönesamtalen och så vidare. Så vi bestämde allting tillsammans och sista beslutet var alltid styrgruppen. Det var inte så att forskarna bestämde att nu gör vi det här. Och det här med att bidra till att chefen skulle leda sin egen process. Här var det jätteviktigt att chefen skickade ut länken till enkäten själva. De loggade in, skapade sitt eget konto och skickade ut till sina medarbetare. Det här gjorde cheferna på alla nivåer. Det gjorde cheferna också i kontrollgruppen första gången. Men det föll andra och tredje gången och då behövde jag skicka ut dem. Men det höll för interventionsgruppen. De hade stenkoll på sina konton och hur man skulle göra. Cheferna i interventionsgruppen utbildade sina egna teams. Så de, dels så deltog de i en utbildning och sen så fick de föra vidare budskapet. Vi var alltid väldigt tydliga med att det är de som äger vad det är som händer med riskbedömningen. Vi forskare kunde inte komma med några lösningar eller någonting. Det var de med sin grupp som skulle jobba. Och det var upp till chefen och gruppen att efterfråga stöd ifrån HR eller företagshälsovården. Eftersom jag har erfarenhet av att ibland så är det en stödresurs som driver just arbetet med riskbedömningar. Så för att öka känslan av ägarskap så var det viktigt att cheferna själva skulle säga till när de behövde hjälp eller stöd. Den lokala HR-resursen fick en kort utbildning för att leda de här peer-coaching-träffarna. Och sen det här med skanning som står längst ner där i kolumn 3.
Det här är någonting som gjordes för både intervention och kontrollgruppen. Det var en 30 minuters genomgång utav resultaten efter varje riskbedömning som gjordes med varje enskild chef. Och det var chefen, jag, HR och skyddsombudet som deltog i det mötet bara för att granska resultaten och kunna säga till ifall vi tillsammans ansåg att chefen behövde ta hjälp av företagshälsovården eller HR eller kunde fortsätta att arbeta självständigt. Och det var mycket av etiska skäl då. Men vi var väldigt tydliga med att det var chefens beslut. Att om vi sa vi rekommenderar att du kontaktar företagshälsovården, då var det chefens ansvar att göra det. Så det var ett annat sätt då att bidra till att chefen tog ägarskap av sin process. Och det här är då budskapet från högsta ledningen. Där de säger att ha en hälsosam psykosocial arbetsmiljö är nödvändigt för att skapa den eftertraktade kultur på arbetsplatsen. Så de ser det här som nödvändigt. Och det här ingick i utbildningen som alla som deltog i interventionsgruppen gjorde. Så, deltagare, varför är det viktigt att chefen äger processen för riskbedömningar? Ni kanske inte håller med. Vad tycker ni? Jag ser att i alla fall en håller med. Det är en som håller med. Kom igen nu, jag vet att det är 100 pers här inne. Vad säger ni? Jo, absolut, skriver den till. Absolut, ja. Det är A och O. Men varför är det viktigt? Annars är det svårt att få genomslag för förändringar. Yes. Det är ett måste för att få till förändringar på riktigt. Och bidra till en god resultat. Yes. Några fler anledningar varför det är viktigt att chefen äger och driver sin egen riskbedömning. Man visar på att det är viktigt. Prioriterat, ja. Man skickar ett tydligt budskap. Kommer att ges resurser, ja. Det måste utgå från chefens drivkraft vilja att göra förändringar, yes. Annars blir det någon annan som är ansvarig. Ja, de flesta höljer med och det bidrar till att det blir en långvarig förändring också. Jag tror att det håller i sig om det inte är någon annan som hoppar in och sen försvinner sen efter ett kort projekt. Och jag tänker också rapporten från en konsult på att det här är problemen och de här åtgärderna ska man göra. Då tycker, om det inte fungerar på en gång då så tycker man att det var väldigt dumma förslag från konsulten och så skrinlägger man alltihopa. Har man själv jobbat med det då kommer man ju fortsätta att försöka förändra och utveckla åtgärderna tills det fungerar. Ja, absolut. Vi stannar där då. Jag går vidare till konkreta åtgärder. Vad gjorde våra chefer i projektet för att bidra till att arbetsmiljön blev signifikant bättre. Det finns tre huvudområden då. Hur de valde att arbeta med sina riskbedömningar, fokus på relationer och hur arbetet organiserades. Så vi tar en i taget då. Så hur gruppen arbetade med sina riskbedömningar. De tog det på väldigt stort allvar. Alla grupper fick se resultaten och de hade ett särskilt möte där de gick igenom riskbedömningar. I vissa fall så fick gruppen titta själv på resultaten enskilt och sen kom chefen in efteråt. Frågan sa, var det så här i alla grupper? Sa du det? Inte att man tittade enskilt. I vissa grupper tittade man enskilt, men i varje grupp så hade man ett enskilt möte där man gick igenom resultaten i interventionsgruppen. Jag tänkte i interventionsgruppen, okej. Yes, det här är interventionsgruppen. De grupperna som gjorde en signifikant förbättring i sin arbetsmiljö. Så det här är det som cheferna anser bidrog till den förbättringen. För att jag har intervjuat de cheferna. Så det här är en sammanställning av det som har kommit ifrån intervjuerna. Och det blev ju då de här tre fokusområden. Och det jag kunde också se från intervjuerna är att visst så fanns riskbedömningsarbetet i högsta ledningens strategi. Men den hamnade också i det lokala strategiarbetet.
Och så jobbade de mycket utifrån vilka som gruppen ansåg var allvarligast. Det var de som prioriterades. Och jag tror det var också betydelsefullt just det cheferna berättade med syftet med riskbedömningen. De sa att den här rapporten, det var ett kvitto på om chefen själv lyssnar eller inte. Och resultaten, den här riskbedömningen, det blev en påminnelse av allvarlighetsgraden av att ta det här på allvar och göra något åt det. Ett exempel från en chef var att de visste det var viktigt att gå runt och prata med alla. Men de förstod inte riktigt hur viktigt det var tills att de såg den här rapporten. Så det blev feedback kopplade till ledarskapet också, kan man säga. Det här med fokus på relationer. Konkreta åtgärder som gjordes här som cheferna ansåg bidrog till en förbättring. Det var att de gjorde en gemensam utbildning om just det här med stresshantering. Och det var inte stresshanteringen i sig som gjorde skillnaden. Det var att de gjorde utbildningen tillsammans. För att de kände att de kunde prata om frågorna på ett annat sätt. Och sen så var det flera chefer som ändrade hur de ledde och planerade sina möten. Flera chefer la till möten utan någon agenda överhuvudtaget. Bara för att öppna. För att deltagarna kunde lyfta frågor som de själva kände var viktigt. Och andra chefer la till exempel ett temamöte kopplade till planering. Bara för att fokusera på det här med balans mellan krav och resurser. Så helt fokus på planering då. Ett annat viktigt område kopplade till relationen, det var att de la mer fokus på att lägga ner tid för att umgås med varandra. Det kan låta enkelt, men bara det här med att fika med varandra och chefen deltar själv och man inte pratar om jobb. Eller att man åker iväg tillsammans och hälsar på en annan sajt. Att man såg till att det fanns mer tid att tillbringa tillsammans. Och vissa såg till att det hände både på arbetstid och utanför arbetstid. En sak som alla grupper gjorde i interventionsgruppen då, det var att man hade en hälsokoll vid början av varje möte, runda bordet. Och ställa frågan, hur är det idag? Och det hade inte alla innan det här projektet. Och det öppnar också upp för att börja prata med varandra på ett annat sätt och dela med sig. Sen det här med hur arbetet organiseras. Här är det lite mer konkreta saker, kan man säga då. Om man tittar på förändringar. Här har jag ett exempel utav en chef som brukade bestämma förändringar vid sittande möte. Väldigt hög tempo. Och den här chefen fick insikt i att alla uppskattar inte det. Så då genomförs förändringar nu mycket mer långsammare och det är flera som är involverade. En annan sak som var gemensamt för de flesta grupperna, det var just att jobba med det här med att tydliggöra förväntningar och tydliggöra roller. Och här berättar de att fokus är inte på att uppdatera ett dokument där det står en befattningsbeskrivning. Det som är det viktiga i det här, det är processen för att nå dit. Att man diskuterar och låter det ta tid. Beskrivningen blir utfallet, men just sättet som de gjorde med att diskutera vad ingår i min roll, vad är förväntningarna på mig. De berättade att det har gjort ganska stor skillnad. Och så har de jobbat mycket med prioriteringar. De justerar arbetsbelastning. Det här med att justera bemanning. Här har vissa tagit in en konsult för att arbeta bort en upplevd hög av arbete som medarbetarna kände var stressigt. Och vissa personer som har slutat har ersatts. Och sen en annan sak som blev annorlunda. Vi pratade om i början och tittade på det här med förebyggande arbete. Och här blev det fokus på förutsättningar mer i grupperna. Här är vad en chef säger. Det är om vi kan göra arbetet så kan vi göra det. Men om vi inte kan göra det behöver vi förstå varför istället för att jobba snabbare. Vilket man kanske hade gjort tidigare då. Gasat lite mer istället för att ta ett steg tillbaka och fundera på vad behöver vi för att kunna uppnå det som förväntas. Det de också berättade är att sin chef visar vägen. Chefen nästa nivå upp
Det de gör är viktigt. Det som chefen nästa nivå upp som gjorde, som bidrog till förändringar, det var att de arbetade aktivt med sin egen riskbedömning. Chefen på nästa nivå upp gjorde den här utbildningen som handlade om stress och signaler. Och det gjorde också att det öppnades upp en möjlighet att prata med varandra kring det. De hade en bra dialog med sin egen chef om sin egen arbetsbelastning, och man såg också att sin egen chef diskuterade arbetsbelastning och resurser vid ledningsgruppsmöten. Så det diskuterade inte enbart hos linjecheferna, men också nästa nivå upp. Så det genomsyrade flera nivåer. Och det de också berättade var att det var naturligt för cheferna att tänka på psykisk hälsa och inte bara resultat. Yes, kommentarer. Reflektioner om just det här avsnittet med åtgärder. Jag har sett en kommentar som har gått förbi som gör att jag kommer på att vi inte har pratat om det. Att i hela upplägget av det projektet så har skyddsombud och de fackliga organisationerna varit med och varit viktiga partners i projektet. Absolut. Mm. Ja. Vice huvudskyddsombud har varit med hela vägen. Och också haft en särskild roll där den har sagt att alla chefer får komma och fråga honom vad som helst. Så, och vice huvudskyddsombud har varit med i planeringen och hela vägen. Väldigt, jobbar väldigt tätt ihop. Nu ska vi se. Är organisationen jag jobbat med ekonomiskt starka? Ja, det var högkonjunktur när vi gjorde projektet. Har ni gjort studien i ett eller flera företag? Det var ett företag den här studien gjordes hos. Och en del av organisationen med två ben kan man säga. Mm. Men finns det några åtgärder som ni trodde skulle finnas där som inte fanns? Eller verkar åtgärderna svåra eller... Identifierades åtgärder som behövde hanteras på en högre organisationsnivå? Vi gjorde det väl egentligen inte så mycket. Eller jag fortsätter, Rachel. Ja, nej, det jag tänker där det var att de jobbade väldigt tätt tillsammans. Det finns ett exempel där en chef ville genomföra en åtgärd. Och då gick han till sin chef och frågade det. Och då fick han stöd direkt. Så när i just... det här projektet med den här interventionsgruppen så upplevde de stöd när man behövde lyfta frågor. Och det var tillverkningsbranschen. Den här sista frågan om ekonomisk vinst kopplad till hälsa. Så de som arbetar i produktionen, det är de, jag menar väldigt enkelt, det är de som gör att det blir vinst egentligen. Mm. I stor del. Om de mår bra så kan de arbeta bättre. Men på ett sådant självklart sätt kan man ju säga det. Mm. Det är också, just när vi pratar om psykosocial arbetsmiljö så handlar det ju väldigt mycket om hur arbetet är organiserat och hur man faktiskt genomför arbetet. Och det är ju oerhört tätt kopplat till prestation. Mm. Så just psykosocial arbetsmiljö tycker jag är rätt självklart att det hänger starkt ihop med hälsa. Mm. Mm-hmm. Och det var ingenjörer som var med i projektet som utvecklar produkterna och de som skriver tekniska handböcker som var med i projektet. Mm. Men ska jag lämna vidare till dig, Thomas? Kan vi fånga upp andra frågor när vi... Ja, det kan vi göra. Ja. Och så har vi, nu är det egentligen bara få bilder kvar och... Den sista bilden som kommer snart handlar om slutsatser väldigt kort. Och efter det så har vi resten av tiden till frågestund. Och vi kommer kunna hänga kvar, Rachel och jag, ytterligare ett tag. Så om ni har, kanske till och med vi kan sätta på mikrofoner och video om ni vill och så efter ett tag. Men våra slutsatser väldigt kort innan det. Jag ska starta med video kanske. Så. Ja, alltså det vi lärde i det här projektet det är ju att de här förbättringarna kostade egentligen väldigt lite pengar.
Det man kom fram till som åtgärder i de här arbetsgrupperna var ofta väldigt enkla och ofta handlade det om bättre, att få till bättre samtal och mer samtal. Vilket i och för sig kostar arbetstid, men samtidigt om det leder till att arbetet fungerar bättre så är inte det heller någon kostnad egentligen. Så att det är ganska billigt att jobba med det här. Och man behöver inte anlita någon specialist, tycker vi att vi kan se då, utan ingen konsult behöver kopplas in eller så för att göra skillnad, utan snarare tvärtom att det egna ägandet är det som är viktigt. För att hjälpa till nu då att kunna göra det själv så har vi gjort en handbok. Och den finns gratis att ladda ner på den länken som ni ser där nedan. Den är alltså upplagd på det som heter DIVA som är 50 universitet och högskolor har den här databasen tillsammans där vi laddar upp artiklar och avhandlingar och examensarbeten och så. Och där finns även den här uppladdade, den här handboken som man kan ladda ner den gratis därifrån. Och där, jag menar, den handboken, vi kommer fortsätta jobba med den och göra den bättre. Men det är i alla fall där kan man ganska noga se hur vi tror är viktigt att jobba med den här med psykosociala risker för att forma enligt vårt sätt att tänka. Och våra framtida forskningsplaner då, så tycker vi att vi kan se att den här modellen vi har av att göra en riskvärdering, få till bra samtal och ett eget ägande hos företaget fungerar. Det vi vill göra nu då, det är att följa en process av införandet av det här i företag för att bättre förstå mekanismerna, sådana här saker som vi fick frågor om. Är det viktigt hur samtalen ser ut, om de är strukturerade på något speciellt sätt eller så? Det kan vi inte svara på nu. Då behöver vi kunna vara med när samtalen genomförs för att kunna se hur de fungerar. Och det är vad vi hoppas att göra i ett framtida projekt som vi har sökt pengar för hos AFA. Och allt det här för att göra det möjligt till ett ännu mer effektivt förändringsarbete.